Okej. Då är det dags för omgång 2 i Creed Rise to Glory. Och jag är lite osäker ifall var det någon sån här konstgrej man gjorde. Lite osäker om man måste göra alla de här sakerna varje gång. Begin training, okay. Stand in the center of your play space. And this is it. Okay. Så man måste göra det här varje gång. Nu ska jag rapidly hit the target before it disappears. Ska vi se. Nu är det en vecka sedan jag körde den här, så oj, blev en... Den där grejen har inte riktigt förstått hur den här recovery-grejen funkar. Success, härligt. Success, härligt. Kan man slå så många gånger som möjligt? Vad är grejen? Men jag har ju redan success på den här, för fan. Okej. Ja, 6 exercises. Det är fint. Det där funkar. Och just spelet till ära, så att säga, så har jag faktiskt gått och köpt pannband, eller så här svettband. Bara för att jag körde bara 20 minuter förra gången och då blev det lite så här svettigt, kände. Japp, vi ska gå in här. Jag ska bara rätta till headsetet lite först. Begin fight. Abso-freaking-lutely. Nej, så märkte att det blev ganska svettigt och det blir bättre jobbigt när självaste headsetet... vad heter du? Insert, alltså ram... Åh, jävla vad folk du är. Jeez. Jag kommer ju fan inte ihåg... Åh, du, kollar på den här biffen. Alltså. Fuck me. Okej. Okay. Hur var det här funkar? Jag kommer inte ens ihåg. Nu ska vi se. Block var så... Wait, what? 25 wins by knockout. Jesus, han ser ut som ett jävla berg, alltså. Nu ska jag säga moment. Det var det, precis. Åh, just det, var den här galna jäkla rörelsegrejen. Inte funkar riktigt. Hallå! Kan vi åtminstone vara i samma höjd, liksom? Och inte hoppa runt för mycket, som headsetet. Ah, ja. Var är hans svaga punkt någonstans? Rakt i nötterna, kanske. Jag vet inte. Okej. Okay. Oj. Fuck. Det här, det är den här grejen jag inte riktigt förstår. Okej. Okej, det här var inte lätt, alltså. Ja, men han slår ju på. Okej. Fuck me. Det där förstår jag inte riktigt. Kom igen. Kom igen nu. Right. Tro mig, det här är svettigt, alltså. Okej, han är så jävla stor som man kan väl... Jag märker hur mina
Jaha, okej. Okay. Märker hur mina hörlurar, sladden och allting bara fladdrar omkring. Du va? Kan inte bara göra sån jävla... Jaja, upp med det. Snygg blå tida, jo. Nu vet jag inte hur jag... Du. Den här killen gillar att göra sån här jävla comeback, liksom. Kom igen. Jaha, som man hamnar troligtvis längre ifrån. Så här 10 sekunder på sprattla tillbaka sen. Du, det är inte inte mycket teknik här inte. Okej. Okay. Ja, jag tycker jag vad fan går framåt då? Jag kan inte gå framåt. Men vänta nu, jag kan inte gå framåt för fan. Som sagt, man hamnar längre och längre bort. Ja. Men varför går ni inte framåt? Okej, det här är weird alltså. Så. Ja, vad står du? Här är jag. Undrar varför man hela tiden såhär slår på. Okej. Right. Det var jobbigt. Okej. Tanken på hur jag låter så mår jag nog inte så jäkla bra. Så det var intressant att se en bild på mig själv, alltså hur jag ser ut. Det var ju fan skitsvårt. Det kommer inte. Hur ska nästa gå liksom? Herregud. Så, måste jag kavla upp armarna. Hey there, fight fans. Ooh, titta här. Another round of the distance with Nick and Travis. Va? Är det Arno, vad säger jag? Sylvester här. Det var det fan. Kan han är ganska lik sig själv. Where's your head at? We training or what? Sorry, Rock. Just thinking Rocky. About what it took. Don't worry, Donnie. You earned this. And next week you're gonna show him all you got what it takes. Här står jag. Jo, här är jag. Hallå. He don't know what's coming, but you do. Hallå. Right? Yeah. You ready for this? Let's get up, kid. Get some training. Okej. Jag tror att det här är center. Jag vet inte vilka håll jag är orienterad just nu. Vi chansar på det. Jaha, okej. Okej. Fan. Jag fattar inte den riktigt. Man ska slå. Okej. What the fuck? Stor jävla köttbit. Ja, jag fattar inte hur man ska göra nu. Det här är ju inte lätt alltså. Våga. Jag känner av i höger armen, men det är inte på grund av det här, utan det är säkert någonting annat.
Behöver inte ta is jäkla mycket, det är det som är grejen, men man bara kommer in, man bara liksom hamnar in i rollen så att säga. Marquee Hall, Philadelphia, Pennsylvania. Ooh. Nice. Crack me. Det där ser ut att vara massor med fångar. Alla har samma kläder på sig, så blåa. Yo. Yo, Rocky. Syskon. Alla tjejer verkar vara syskon, ser exakt likadan ut. Då ska jag säga Leo Sporino. Okej. Ja. Det här är inte, i såna här tillfällen jag vill inte hålla i såna här controllers. Jag vill bara ha liksom hand tracking. Hörs, det var ju så här med stamen också. But a light touch like that isn't about to knock anyone out. A perfect hit from three. Märker att jag hela tiden att jag hela tiden slår mot huvudet. Känns som att det är där man ska träffa liksom. Oh. Killen liksom. Hoppa. Svettigt. Vad är det med det? Jag försöker gå framåt. Jag får det inte. Spelet låter mig inte göra det. Och som sagt, jag vill gå framåt. Framåt. Ja, just det, var det här med stammarna. Det är därför man håller på. Winner på armen liksom. Inga problem. Så inga leder. Okej, nog för att jag har svettband, men nu känns det runt näsan istället, alltså den här byggen eller man ska säga. Så får köra med balaklava eller vad heter det, så hela huvudet är täckt. Front Street Gym. Alltså, vi byter ju gym hela tiden. Det är konstigt. Alltså, i ringen så försöker jag bara gå framåt. Då är det mer så att han går bakåt nästa. Double pull-up. Nej, men det där blir konstigt. Jag försöker gå baklänges. You know, we can always, you know. I'm good, huh? Just give me a second. Man, my head. Ugh. What happened last night? Give me a lift. You messaged
hell got into you, but you can't act like this and be. Det är ett problem just. Jag märker att pannbandet inte är lätta lösningen. Man kanske ska skaffa en ny insert. Vad fan heter sån här gummigrej, fast som är bättre, som istället är läder, så att den är lätt att torka av liksom. Som att det här är ju såhär skumgummiaktigt någonting. Nu är som sagt istället inte pannbandet, utan det är istället precis runt näsan här, byggen så att säga. Som, eller under ögonen eller mer. Jag ska säga, fan, jag lyssnar inte nu, men okej, okay, det blir fine. Det är en story, så jag ska försöka följa med här. Det ska bli lite street fighting. Oj. Land hits like that. Just warming up. I ain't letting him hit me. Hell yeah. One punch at a time. Va? Vem är så räknar? I got this. I need the block. Keep blocking. He's up. Cover him. Vad är det här för något liksom? Vem är så räknar? One punch at a time. Landing hits like that. He felt that one. I need to back off. Get some stamina back. Don't let up. Okay. Hell yeah. One, two, three, four, stay down, man. Five, six. Här finns inga regler, det är bara på mörsa för fan. What's he got? Som sagt, de tål hur mycket som helst, känns det som. Come on, man. Ain't letting him hit me. Keep landing hits like that. Too fast. Var det too fast? Jag stod helt stilla. Victory by knockout. Med beat med dog. Okej. Okay. Ja. Jag hängde inte med i storyn vad de sa där, så. Ganska snygga miljö måste jag säga. Svettigt om händerna också. Som sagt, det här att hålla en kontroller är inte världens bästa. Jag skulle hellre föredra att det är helt handsfree. Kanske typ handskar man har på sig. Hey there, eller då fungerar en handtracker. Men ja, tyvärr är det en typ av spel som jag inte kan köra allt för länge. Som att jag känner att jag börjar bli svettig igen. Så... Whoop. Wait, vad händer? Så... Åh, oh, titta här. Nej, så jag gillar det. Det är alltså riktigt snygga miljöer. Gameplaysmässigt är det lite så här, okej, man har noll teknik, bara står och viftar och viftar och hoppas på att man träffar. Och på något jäkla sätt så vinner jag varje match ändå. Vet inte vad jag gör, men...
Sen de här mellan små spelen känns helt värdelösa. Vet inte vad de fyller för funktion egentligen. Antar att det är, ja, nej, jag vet inte. Kanske är det så att man blir lite starkare om man har gömda stats på något sätt som bygger upp karaktär liksom, som gör att man blir starkare. Men det här med teknik är svårt, bara för att jag är ganska fast på den här lilla ytan som jag spelar liksom. Så det här liksom, undvika och... Ja, det är krångligt. Men i alla fall, det här får bli avrundning på omgång 2 av Creed. Så ser vi till att fortsätta sen i omgång 3. Eller round 3, det måste bli omgång. Jag kollar inte på sport så. Men vi syns då i alla fall. Adjöken.